Då är vi på väg till Twistervägen. Våra nya familjemedlem. Nu drar vi mot ängarna. Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Nu kanske ni blir lite förvirrade här att det är Mattias kanal. Men nej. Little do you know, it's my channel. Välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det en fylleblogg i Umeå. Ni hörde rätt. Ni hörde freaking rätt. Så ni kan tacka mig redan nu innan den här videon har spelats. Så gilla, prenumerera. Swag boy. Jag går, jag. Gilla, prenumerera, skriv tack Moa i kommentarerna för att ni kommer vilja tacka mig efter den här videon för att den kommer vara så bra. Nej men kan vi köra nu? Vadå, vi kör ju. Jaha, har just det. Mattias är här i Umeå. Precis. Vad tycker du? Det är... Paris. Precis så. Nej men precis, jag tycker det är rock'n'roll. Oh. Nej men det är skitnice, alltså det är jag, första gången i hela mitt liv. Första gången i hela mitt liv, det känns bra. Det är längst. Det mest norra jag varit är Stockholm. Det är det. Bara 1-10. Umeå får 7 av 10. Vad hade du kunnat få för 10-10? Det är värme. Yes. Inga isbjörnar som vandrar på gatan. Ja. Inga sälar som pratar med en. Och ja, det var typ det. Ja. Så 3 poäng bort där. Men innan jag gör det måste vi visa nya familjemedlemmar. Jag är ju med barn. Våra nya familjemedlem. Kattis. Får hålla? Självfallet. Ta den. Ta hand om den. Behandla den som din egna. Vi har kattungar här hemma. Vi har även hundvalpar. Hejsan hejsan. Oj. Den vill vara med. Ja. Så här har vi första. En katt. Vår andra familjemedlem. En dog. Kolla på söt. Men en gång nu kommer jag lukta hund. Jag kan säga så, jag är en kattmänniska. Vi båda är kattmänniskor. Och det här är ju min favoritkatt. Yes, Sigvard. Sigvard. Här. Åh, den pratar med oss. Den vill ju ner. Jaha. Skatt igen med så folk som tror att jag bara tog upp katten. Så. Vi ska dra iväg. Till ängarna. Mm. Ni som vet, ni vet. Vi ska till campus ängarna. Ja, jag vet. Roligt va? Nej, men först, ett stopp på min favoritbutik. Okej, så. Då var vi framme. 1, 2, 3. På det fjärde skälet, nej. Min favorit just nu. Det här är Moas favorit, 1, 2, 3. Pommes frites, sås är gott. Nej, jag måste sluta nu. Crocodile. En sån ska vi väl prova. Ja, ingen av dem. Den ser så jävla att testa. Alltså jag har saknat röd sid. Alltså det finns typ inte där jag bor i Stockholm. Men. Check. Vi dricker inte så mycket. Alltså helt ärligt. Alltså, du har ju ett alkoholismproblem. Nej, sluta. Nu drar vi mot ängarna. Alkoholism. Woho! Var det här bekvämt? Ja, det här är nice. Nu ligger vi här på ängarna. In Umeå City. Jag solar. Du solar med kläder? Ja. Självfallet. Vad annars? Här bak har vi sittning. Hur mår vi? Vi mår bra. Nice. Gustav? Men kul. Perfekt. Första. Få prata. Gillar inte den? Nej, men det är så gott. Det var vidare sugigt. Sluta hålla på. Första. Så. Och så kör vi. Vad är det första? Det är en likör. Cheers to love and honor. If you can come in her, come on her. What the? Det är så. Ser du min gåsur? Ja, det var äckligt alltså. Ja, det var äckligt. En till? Ja, nej. En till? Ja. Men jag uppmanar ingen till att dricka alkohol. Oj! Det här. Tema. Tema. Woo!
Okej, jag har ett bra tema. Jag säger sminkmärken. Nej men, oh my god. Ja, nej jag kan. Jo, jag kan inte. Maybe it's Maybelline. Ja. Nej, det är också bra. Åh, du kunde ha förlorat. Gå, tre. Ja, whatever. Ja, fan. Det spelar ingen roll. Då är du med. Jag är med. Hallå allihopa. Idag ska vi göra lite vlogg här. Vi är i Lydias lägenhet faktiskt. Vad fan är vi egentligen här? Ja, en bil som bara ligger. Här är inner dörren. Jag är drunk som en häst. Vardagsrummet. Vi hörs nästa dag. Jag trodde du hade slutat med YouTube. Nej. Nu drar vi mot Tyste. Nej men nu. Mano. Då är vi på väg till Tvistevägen. Alla som bor i Umeå vet vad det är. Tviste. Till och med jag vet vad det är. Jag är från Göteborg. Yes. Varför nu upp och ner? Nej, min kamera går sönder. Nej, men jag så här. Mattias, jag känner min kamera. Hur? Jag har inte ens rört din kamera. Vadå nu? Oh my god, jag är utkring. Mattias! Det är inte ens jag som har hållit din kamera. Okej, okay, men ge mig kameran så ska jag försöka nu. Fixa det. Touch. Hallå, hallå! Okej, vi ska ha en liten intervju, jag tänkte. Men om vi säger så här då. Vi ska ju till Twist... Vad heter Twister? Twisterfesten. Twisterfesten. Ja. Vad, alltså har du varit där innan eller? Jag var där 2 gånger. Vad har jag någonting att förvänta? Alltså är det en bra, vad ska man säga, fest eller vad ska man säga? Alltså, det är 100 personer som har... Alltså är det 100 personer där? Det är mer än 100 personer. Det är mer än 100 personer. Alltså, hur många är det? Alltså cirka hur många är det? Jag skulle säga att det är säkert 2000 personer. Ska ni till den här Twisterfesten? Vi har inte varit där än. Vi har inte varit där än. Men vi har höga förväntningar. Men ni har aldrig varit där någonsin? Nej. Shit, jag har aldrig varit där. Nej, jag har aldrig. Jag vågar inte ens gå till. Är det här en vlogg? Det här är en vlogg. Fan vad magiskt. Vad alltså, vill du säga? Vi är på en vlogg nu. Ja, alltså. Oj, det jag vill hälsa är att alla som inte varit på Twisterna, Twisterfesten har ju missat någonting. Men du har varit där. Jag har varit där. Jag har aldrig varit där. Jag var ju där pre-pandemic också. Är det sant? Är det credit? Det här är credit. Det är credit. Du hittar inte det någon annanstans i det här landet. Nej, jag menar, jag är ändå från Göteborg. Du är från Göteborg? Jag har ändå varit med om ett annat. Det är Umeå man ska till. Ja, exakt. Mattias. Nu drar vi. Jag har vloggat lite. Hur det där vi gör. Ja, vad sa du? Men jag har intervjuat lite folk. Aha, okay, ja. Jag har också den takten jag går. Man kommer inte framåt. Man ska ha snabbt. Nej, men man gör inte det. Hallå, hallå, vloggen! Nu är vi nästan framme. Men det är så här på en öppen gård liksom. Ja. Det är nu här på 9B så kommer vi ha en stor fest på. Här är 9B. Det är helt sjukt att klockan är 12 och det är ljust ute. Ja, exakt. Det kan man inte föreställa sig någon annanstans i landet. Jag måste bara säga så här. Det är inne på en innergård. En festival på en innergård med DJ. Vad är det här? What the fuck? Folk dansar överallt på en innergård. Jag kan inte förstå det själv alltså. Kolla hur mycket folk det är. Och klockan är 12. Kolla hur ljust det är. Vad i helvete? Nej. Vi är på en innergård. Hur kan det se ut så här? Ja. Vad i helvete? Det är helt jävla crowd här. Man går bara in i en lägenhet. Det här är, alltså, jag går in i en lägenhet. Alltså det här, jag är ändå från Göteborg, jag har varit med och annat alltså. Men det här, att gå in i någon, alltså lägenhet, gå in i en lägenhet och sen gå på en balkong, det är nytt för mig faktiskt. Tjena Moa. Här har vi polis också. De är bra babas. Let's go.
Här, jag ska officiellt. Och där är jordgubbar hemma. Mm. Hemma jordgubbar. Mm. Och blåbär. Och hallon. Ja, ni har lite... Oh. Nej! Det gjorde du. Gud vad de är vilda. Oj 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 oj